här och var. Och är det så att Althea och Myx går först då kanske? Det kan vara en plan. Det kan vara en plan. Matpaustexten är tydligen kvar. Fuck me, Jeven. Sorry. Ja. Det som Ashera och Asgeir gör är att era fotsteg är väldigt tunga. Och folk märker att det är aktivitet runt omkring er, så att säga. Men det är ingen som har kommit ut mot er. Ja, vänta, det är baserat på vår stealth check. Jag trodde du bara sa att jag var klumpig, typ. Det kan vara. Du kan vara klumpig. Ja, yes. Mm. Nu åt jag en plopp precis när jag skulle säga någonting. Det är en precis. Håll lite witty banter i 4 sekunder. Men till slut kommer ni till vad ni vet, eller vad ni förstår, är Markin Snorks kammare. Oh. Ja, men jag tänker att vi har väl fortfarande Carl... Carl Evinus. Ja, Carl Evinus Bilt är med oss, borde väl veta vilken... Precis, han he knows han this part. Ja. Oh. Där är han! Okej, är det någon där inne? Självaste snorkröken. Okej, okay. Vilket... Okej, okay. Vi måste ta reda på vilket tillstånd han är. Jag ska bara förstora er. Jävligt han är. Han verkar sova just nu. Verkar han. Och det enda ni ser i rummet... det är en stenvägg och det är en stenbädd han ligger på också. Helt naken, uträtt. Om jag måste bära han naken nu också. Han är helt naken. Inte en... Han ser ut som ett lik. Perception check. Jag ska bara se till att alla har sina tokens ute. Jag vet inte varför de inte... För att vissa blir automatiska, men vissa blir inte det. Ja, det måste gå att fixa, tycker jag. Men... Det funkade förra gången. Fast då började vi också ställa in varje gång. Ja, fast då började man inte sätta typ tillhörighet i alla fall. Bara de där färgprickarna. Ja. Så ni står runt det här bordet då. Framför Markin Snork. Som är likblek. Och trött. Propp i halsen. Och han är som ni, när ni träffar honom första gången. Han är helt medvetslös. Cure spell och testa på honom eller någonting. Cure wounds har jag, men jag vet inte, han ser ut att vara lite... Behöver kappa med själv. Myx går fram och petar på honom. jag petar också, för att jag gör det med mage hand. Ja, Myx gör det med sin vanliga hand. Jag förvandlar mig till en spindel och petar på honom med mina håriga ben. Jag står lite bakåt och tittar konstigt på alla andra. Ska du också peta? Alla petar ju. Nej, jag tittar konstigt på er. Kom igen! Alla gör det! Venus är väldigt skeptisk till vad ni gör just nu. Jag stämmer på Carl Elvinus och typ såhär nickar på stående och typ försöker bli coolare imorgon. Men det som händer... så är det någon som skulle kasta Cure Wounds på honom? Eller ser det ut som att det är någon idé? Eller? Han har inga wounds, så det skulle inte vara någon idé. Kan någon av oss ens det? Jag har det. Jag tror man behöver med religiös healing för att klara det här. Eller resurrect om någon har det. Om jag tar necromancer. Jag kan ta jump på honom så kanske han kan hoppa mycket högre. Hoppa ur sängen. Ska vi kanske fråga Carl Edvinus om vi ska göra det? Ja, han är ändå expert. Ja. Carl Edvinus, han ser lite provocerad ut bara han ser Markin. Han ser inte så lättad ut som
vi tror att han skulle ha gjort kanske för att jag vill höra mer av Carl Linus röst. Är det verkligen sant att detta ska vara någon slags hovmagiker? Verkar högst opraktiskt. Vilken nytta har en kraftig verktyg om den inte vill funka förutom när den själv vill? Kan ingenting om den här magiska skiten. Hur fan orkar ni? Säger han och stirrar på magiker användarna i gruppen. Det är alla utom Arshed. Vad då är det? Du typ så här, försöker dela en blick med er andra i partiet. Har du haft en dålig dejt med en trollkarl eller vad fan är grejen? Mix rycker bara på axlarna. Kalle, vad fan? Alltså jag tänker att... Jag förvandlar mig till en stor björn och bara... Alltså min mage hand är fortfarande aktiv så jag petar på Karl nu. Jag petade med riktiga handen. Ja men fan, jag ger mig en wet willy. En hand. Jag tar så här en arm på Carl Adinus, typ säkert bara, nu tar du det lugnt här. Jag slickar på min mage hands finger. Vi tar det jävligt roligt, Carl! Ska vi rätt komma in att den är dansk officiellt nu? Jag kan danska i alla fall. Elvish danska. Elvish, Elvish. Det Carl Edvinus gör är att han börjar gå runt och runt. Ni märker av det liksom, ni backar lite liksom medan han går runt. För han verkar vara i någon slags... Han har haft en lång dag, det är inte riktigt hans grej det här att behöva peta på en gammal gubbe liksom. Jag känner ju mig lite orolig och Carl Edvinus plötsligt nya beteende. Så jag ställer mig emellan trollkarlen och Carl Edvinus liksom, så han är typ... Ska göra någon utfall. Och Carl Edvinus säger, om inte du vaknar din jävel så kommer vi hamna i fängelse. Han ignorerar ditt kyrkande. Jag säger åt honom att han tar din jävel lugnt, Carl. Åh, ärade ärkepajsare, du magiska tjomme, högst ärade zombie. Dina ödmjuka tjänare behöver din assistans. Så, gör han. Han är inte dryg, han mår ju inte bra. Alltså, nu tar jag liksom Carl Edvinus axeln på. Nu tar du det lugnt, annars så slår jag ner dig och du vet vad som hände förra gången. Det han gör är att han tar bort din hand från sin axel och stirrar på dig som... Så du får veta att du ska aldrig göra sådär igen. För honom. Vem är det som förlamade en vakt med ett slag innan? Eller hur? Barking up the wrong tree. Borde inte Carl vara lite rädd för mig? När det kommer till din fysiska styrka. Kan inte Sheriff rulla en intimidation? Ja. Jag borde få rulla min intimidation. Kör hårt. Carl Edvinus suckar lite, men är fortfarande märkbart irriterad. Jag tittar på Carl Edvinus och så frågar jag honom, är du klar nu eller? Han säger ingenting. Men vi måste ju faktiskt väcka honom, säger ja. Mix. Och så tar han upp sin handflata. Och örfilar! Snork! Rakt på snorken. Ja, rakt på snorken. Och ingenting händer, men Carl Edvinus bara, det där var en bra idé. Och sätter sig över honom och börjar örfila honom flera gånger. Johan drar iväg Carl Edvinus. Längre iväg. Innan du hinner dra iväg honom så flyger han plötsligt mot väggen. Väggen bakom här. Och utbrister, Ashley! Av alla invektiv. Och ni alla känner en kraft som trycker er tillbaka. Så ni flyttar kanske en halv meter ifrån. Oh boy. Ja men Carl Edvinus ska väl vara här och liksom vara tryckt mot väggen. Carl Edvinus ska vara här. Där. Zoom! Fuck you, Carl! Kolla. Gå tillbaka till Ello med dig, Carl. Vad? Ello. Ja, jag tänkte. Den, Carl. Och Markin börjar levitera ovanför hans stenbädd. Börjar
vertikalt typ vända sig fram med i typ korsfästningsställning. Styrt mot Karl eller? Vem är han mot Karl eller mot någon annan? Hans ögon lyser, ni ser inte vart han kollar. Ja, men vem är han väl mot? Ja, men han är ju sovit med... Han är väl mot Karl. Huvudet hit, för att han styrar dit. Precis. Och då säger han... Om jag förstod er otrevliga kamrat rätt, söker ni min assistans? Jag säger ja, det gör vi. Eller nej, kan inte någon som typ är lite mer magisk och lite... Vem har bäst charm? Charm? Eller... Charisma? Ja. Alltså jag har ju kvar en charm person. Ja, men jag har ju 3 i charisma. Jag bara tänker att det är något med Nogruda Charmy som pratar med Torkan. Du har plus 3? Ja, plus 3. Det är ju mycket. Ja, precis. Okej, men då, ja, men ja, vi letar efter din hjälp. Åstore trollpapp. Åstore snork. Är det Markins snork vi pratar med? Ja, det är Markins snork. Hur är läget i din högre uppstånd? Nej, precis. jag frågar om han minns oss från när vi räddade han ur grottan. Eller? Varför är du alltid död och naken när vi träffar dig? Det var ni som störde min tupplur. Vi ber så mycket om ursäkt och stor trollkarl. Det verkar som eftersom den byråkratiska staten har gjort ett misstag och blivit efterlysta för att vi har kidnappat dig. Och vi hade mest behövt en underskrift så att vi kan liksom intyga att vi slipper vara efterlysta till dödsstraffet. Eller om vi bara kan få se ett papper som du har skrivit under någon gång. Ja, båda funkar för oss. Det finns inga papper. Det enda som finns här är sten och en stenbädd. Har vi med pappret vi behöver signerat? Carl, har du det pappret? Carl har ett papper. Kan jag få det pappret, Carl? Ja, Carl ger dig det pappret. Okej. Okay. Carl, vi hade behövt din signatur här. Hade vi kunnat få det? Frågar om signaturen nu från Marakin? Ja. Marakin säger, varför ska jag skriva under den? Alltså, du kan ju få läsa igenom detaljerat om du vill, men det är liksom bara att du intygar att vi inte har kidnappat dig utan vi faktiskt har räddat dig. Det finns ingen bindningstid på det här, alltså. Har ni räddat mig? Vi tog dig från grottan. Oavsett om du minns det eller inte, vi har ju inte kidnappat dig. Nej, precis. Så ni kidnappade mig inte? Nej. Inte vad jag minns. Har käften med. Men kan man med gott åtanke säga att ni har räddat mig? Ja, det var det som var vår tanke i alla fall. Det var vårt uppdrag. Är det där? Vi blev informerade om att du befann dig i nöd. Ja. I grotta, och vi gick dit och hittade dig avsvimmad och vi tog hit dig. Och vi vill säga att vi dödade jävligt många spindlar och öppnade jävligt många dörrar. Det är många dörrar. Alltså, jävligt många, mer dörrar om du kan tänka dig. Och vi skapade en oändligt stor potatis på vägen också. Man kan föda hela landet. Ja, Marakin är väldigt oimponerad av ert dörröppnande. Men Marakin säger, jag behövde inte räddas. Jag vet inte om ni såg alla orklik runt omkring mig vid min säng där nere, men jag klarar mig rätt bra själv. Okej, men kan du i alla fall signera papper och intyga att det inte kidnappade dig? För att vi vill inte dö, liksom. Vänta. Om du inte behövde räddas, varför? Jag tror att det är något jävligt korrupt på gång här, hörni. Någonting luktar rutten potatis. Ja. Jag tror det är Shira. Carl, vem gav dig uppdraget? Varför har vi räddat någon som inte vill bli räddad? Carl, det var jag som uppfann uppdraget. Varför, Carl? Varför har du gjort detta? Fan. I can't believe you've done this.
Jag ställer mig mellan Karl och Holger. Jag fick en strikt order från staden att